Hej och välkomna tillbaka till Globalist TV. Det är alltså 2020 nu. 2019 är bakom oss nu, så nu blickar vi framåt. Jag hoppas att ni har haft en jättebra jul och nyår. Idag ska jag prata lite mer utifrån mig själv. Det är lite politiskt, men ändå liksom inte så van. Ja, det är annorlunda ämnen helt enkelt. Men också, alltså i samhället är det inte annorlunda, men här på Globalist TV är det. Men innan det så tänkte jag att jag skulle köra två nya prenumeranter. Och jag börjar med Olle Ahlstedt. Välkommen. Och Gisela Sylviadotter. Stort och jättegrattis att ni är här. Tack. Välkomna. Jag funderar lite grann på jul och nyår. Inte för att det har med saker att göra egentligen, men det råkar vara jul och nyår som det händer. Jag var ute och firade med dryck och sånt, alkohol. Jag följde öl och så vidare. Det kan man se på övriga kanalen här. Och det är väl ingen verkvärd på det egentligen, men det är inte själva drickande i sig, även om det har en viss inverkan. Det är så att jag stod med ryggen emot och jag stod på puben och pratade med en kompis som satt framför mig, och så stod jag där. Så kände jag att någon nyper mig i rumpan. Och det är en ung kvinna som gör det. Jag vänder mig om och jag ser att, att hon är glad att jag är där. Men det relevanta här är, blev jag kränkt? Svar nej. Även om hennes syfte inte var att flirta med mig på något sätt, så dels så tog hon mig på ett ställe som är mer privat, men samtidigt så är jag faktiskt smickrad, om man ska välja ett annat ordval, för att det jag skulle uppskatta det i alla fall liksom. Men samtidigt så, om man pratar i krogsvängen och sådär, att det här överdrivna när män mot kvinnor tar för sig allt för ofta. Men jag och Per har pratat om det, och det är det här med att om jag tittar på en tjej, eller om man tittar på en tjej och den känner sig förnärmad för att man tittar på den. Vad stöttar du på mig? Eller, vad gör du? Alltså, det är obehagligt. Alltså, ja, nej, jag tittar på det. Alltså, det är som en komplimang, ja, egentligen. Men återigen, jag kan inte sätta mig in i tjejer eller kvinnors sammanhang på det sättet egentligen. Eftersom tjejer är mer utsatta. Men någon gång, jag skulle vilja önska att kvinnan eller tjejen, när det inte blir allt för ofta, skulle uppskatta en sån grej. Kanske inte en nyp i rumpan precis, men någon form av komplimang. Men alla typer av komplimanger idag är att man är ute efter en sak, eller att man är pervers, att man har gått trängt igenom den personliga sfären och så vidare och så vidare. Och jag känner ju då att jag skulle vilja ringa MeToo-rörelsen för det jag har varit utsatt för. Men varför ska jag göra det? Den där kampanjen är ju politiserad, så det bara sjunger om det och hänger ut folk bara. Så att jag ville bara berätta att det hade hänt, för att det kan hända killar också. Och jag känner bara att jag vill göra någon form av liknelse. Det där hände alltså på juldagen, men som sagt spelar ingen roll när, men bara för att särskilja händelserna. Jo, på nyårsafton så ja, var jag på samma ställe och jag minglade runt och så stod jag själv där på en öppen yta någonstans mellan baren och entrén, och så kommer det fram en sån här person, kortare person. Det är ju hög musik och det är sol från människor som pratar och glas som skålar och allt. Man hör ju inte allt vad personen säger, och han säger någonting till mig, men det är en viss skillnad med, eller en viss distans mellan mig och personen, så att jag hör inte exakt allt han säger, så att jag får böja mig ner för att lyssna en gång till. Han frågar
om jag ville ha cola, kokain alltså. Och jag blev förbannad, så att jag kan ungefär illustrera på ungefär hur jag sa det till honom. Är du på riktigt? Är du på riktigt? Försvinn ifrån. Så gjorde jag sådär. Inte på honom, men liksom en gest om att dra till helvete. Jag står och håller i en drog, alkohol alltså. Det är en laglig drog. Kokain är ju inte lagligt. Jag har min filosofi att jag anser att det är bättre att ha en laglig drog än flera lagliga droger, så att det inte blir ett större problem. Men sen så finns det ju diskussioner om det här med legalisering för att få bort langar och så vidare. Och det här är lite hand i hand med, jag har tänkt på det här när det hände, och så efter det så, det finns en YouTube-kanal som heter Sverigebilden som frågar folk i Nordstan i Göteborg om de har blivit erbjudna att köpa droger, och då kommer det lite hand i hand här, och där är en som pratar om legalisering av cannabis. Men kokain, jag hör, alltså, det är ju bland det värsta som finns. Och jag har aldrig hållit på med något sånt där överhuvudtaget, så att jag röker inte ens vanliga cigaretter, så att jag tycker det är vanliga cigaretter, det luktar illa och det är, nej. Det är ju samhällsproblem, båda de här punkterna som jag pratar om, antastar på krogen och knarkförsäljning på krogen, eller ute i samhället överhuvudtaget. Så det var två upplevelser, och jag ville bara påvisa ett exempel här med att jag blev nypt i rumpan liksom, och alltså jag ser det mer som en positiv grej. Så beror det naturligtvis på vad man har varit med om också. Jag menar, det är flera gånger när liksom tjejer eller kvinnor och så här ska, när jag släpper ut mitt hår och de ska känna på det eller klappa det eller smeka det, you name it. Sen ska det inte vara vilken ruggugla som helst heller. Så känner jag obehagskänsla, då får jag slå ifrån mig. Så ja, killar kan också bli antastade. Så är det. Men som sagt, jag kallar det inte för att bli antastad. God fortsättning på er. One, two, peace.